Alltså man kommer ju få se när jag är lack. Det är inget snack om saken. Alltså hon shit. Här, jag lovar dig att det här är en sån fråga. Om du tjafsar med henne och hon är arg, ja. Det är som att tjafsa med en vägg. Ja, jag älskar hennes blick, men bara... Alltså hon kommer ju hamna i slags mot dig. Hon kommer ju slå... Hon kommer ju gå spö folk. Vet ni varför de bygger ut alla fängelserna i Sverige? Jo, så att det rymmer fler. Jag tänker bara, ska dra sina ordvitsar när hon narkostrippar ut honom. Vet du varför de bygger ut fängelserna? Då ska de rymma fler. Jag köpte det ut. Tja, mitt namn är Anis Dondemina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Kör! Om ni sjöng med där, då är ni fan ikoner. Du fintar bort mig alltså. Jag tror att vi skulle köra stanna. Jag bara... Välkomna till en ny video. Och idag äntligen ska vi reagera på något som vi inte har reagerat på förut. Jag har reagerat på det själv för ett år sedan. Det är ju så att Big Brother har dragit igång igen. Och vill ni se mer Big Brother finns det såklart länk i beskrivning. Men det är så att för ett år sedan gjorde jag en reaktionsvideo på Big Brother. Och då var det på introavsnittet. Okay. När folk kommer in, men nu ska vi träffa folk. För er som inte vet, Big Brother går ut att man ska vara i ett hus i 100 dagar. Och den som är där i 100 dagar utan att åka ut får 1 miljon kronor. Okay. Du kommer in, du kan komma in som liksom arbetslös och komma ut som miljonär. Okay. Så jag kommer ihåg att det var jävligt stort för typ 10-15 år sedan. Men förra året var också ganska uppskattat. Då vann en kille som heter Sammy. Okay. Som han var typ hemlös. Nej, han bodde i en husvagn. Skojar du? Nej. Och han hade skuld hos kronofogden, han hade varit med i Lyxfällan. Du har 25 000 lön, du bor för 2 000. Det låter ju som att det inte borde vara något problem. Vad gör du med pengarna? Ja, jag super upp dem och handlar onödiga grejer typ. Super upp dem. Han vet fan vad ärlig. Han vet ju exakt vad hans problem är. Ja, alltså. Så kommer han ut och betalar av sina skulder. Det, något som är intressant är ju också att det är coronatider. Mm. Folk har svårt med jobb. Mm. Så jag kan tänka mig att det var väldigt många som sökte Big Brother. Och det ska bli intressant att se vad vi har för karaktär att jobba med. Och vad vi ska lista ut här, det är... Tror du den här personen kommer vara att bo med i 100 dagar? Vad kommer den här personen ha för roll i det här huset? Och jag kan säga så här, jag var i Big Brother-huset förra året på så här premiärgrej. Mm. Och då fick jag vara där i några timmar. Och det, de filmade och hörde... Det, jag fick panik efter ett tag. Du kan inte klä dig i gatten utan att någon ser dig. Du kan inte peta i näsan utan att någon ser dig. Allt du säger spelas in. Det, man säger efter dina grejer. Det är en jävla utmaning. Jag hade inte varit med i det här programmet för några som helst pengar i världen. Nej, man kan väl följa det typ live också. Ja, exakt. Allt finns länkat i beskrivningen om ni vill se mer av Big Brother. Men det är sagt så ska vi sluta prata. Men vi kommer garanterat prata väldigt mycket i den här videon. Vi trycker play och kollar. Just det, prenumerera på kanalen! Och för er som inte vet vem min gäst här är, så är han ju ökänd från en viss reklamfilm. Akta lacken just där. Försäkta, hade du bokat tid för brorskärning? Nej, jag bara dagdrömmer lite. Ja, härligt. Akta lacken just där. Tack. Men, vi ska kolla på Big Brother. Det här är Berra. Följ Berra på Instagram, @bjudesbadre. Berra är en otrolig pedagog. Vi trycker play. Men vi väntar på att jag ska säga. Och här kommer årets första deltagare från Umeå, Joel. Ser jag svettig ut? Varm, ser varm ut. Lova. Jag är så ung och så Okej, det är första deltagaren. Ja. Ja. Ser han svettig ut? Ja, men jag tänkte det. Han hade en polotröja och en typ sockerkakatröja. Han var 17 plagg på sig. Okej, det säljer det för nu. Okej. Vi leker mamma och pappa barn, då gör jag barnet. Jag är inte pappa, jag är inte mogen, jag är inte mamma, jag är inte mogen. Mina sämre sidor är absolut att jag som person är väldigt känslig. Och de som kanske är lite mer proper, lite i lådan, kanske har svårt mig för att jag oftast är väldigt explosiv. Jag tror att det här kommer vara ett riktigt problembarn. Han kommer vara barnet i huset som han själv beskrev. Mm. Han kommer göra hus i helvete om jag får visa. Men jag tror också att han kommer ha en väldigt snäll sida också. Men han känns ju klippt och skuren för sån här typ av program. Är det bra? Är det en komplimang eller inte? Men han känns lite så här dramatisk. Alltså, ja, väldigt, det känns som att det väldigt kan, dramatisk. Det kan hända mycket grejer kring honom. Ja, alltså, det börjar starkt alltså. Skvallra. Nej, Joel har en ren mjölig påse, eller vad man säger. Jag har inte. Här har vi en nivå. Här har vi en nivå. Spänn fast det låg. Skvallra. Nej, det tycker jag. Jo, det gör jag. Jag följer oftast inte ström utan gör det jag vill och det som känns rätt i hjärtat. Oftast går det dåligt till för att jag är inte så smart. Jag vet inte vad jag satt mig in i. Han är ju bra själv. Jag tror...
Han började säga något bra. Han bara, jag följer inte strömmen, jag är så här, jag följer min egen väg. Men det går aldrig bra, för jag brände ju. Jag bara, fan vad sa jag? Men det går aldrig bra, gå till helvete, jag brände ju. Han har ju själv insikt i alla fall, det ska han ha. Han vet med sig att han är inte den snabbaste hästen på Solvalla. Jag blir, kommer bli skiträdd om det kommer in en person som är så här, en farlig tjej, fattar ni? Oh my god, min största talang. Okej, vi går, nu kommer nästa. Okej. Det är faktiskt min chef. Men, om din största talang är din chef. Då känns det som att du borde vara säljare. Ja, exakt. Men här har vi Nardos, arbetssökande. Exakt. Hon här är inte en främling för kameran. Hon har varit med i ett program som heter Tjafs. Aha, aldrig sett. Det är ett program som är en utmaning för dina hjärnceller. Alltså. Tjafs, det låter som att det är något struligt program. Ja, men det, de sitter och tjafsar. Det är typ det som pågår. Ja, men hon känns som att hon har skinn på näsan så inåt helvete. Ja, hon här kommer vända upp och ner på saker, tror jag. Ja, hon kommer, han som var innan, hon kommer käka upp. Ja, ja. Som tandpeter såhär. Det här, alltså, förra året då var det en tjej som sa någonting, jag kommer inte ihåg vad det var, om det hade med typ, det var någonting med ljudet, jag kommer inte ihåg, det var någonting i alla fall, och hon blev utkastad. Okay. Hon bara såhär, gick emot deras community guidelines. Hon är lite i riskzon för att kanske göra samma sak, känns det som. Hon är sån som pratar först och kanske tänker sen. Det är lite den känslan jag får av hennes intro. Det bästa med mig, look at me, flawless, jag är skön, utåt, ibland vet jag inte när man ska hålla käften. Det kan ju göra också att jag hamnar i problem. Jag har haft andra åsikter tidigare, men jag har lärt mig och jag har växt. Folk stör sig på att jag är ganska självsäker, att jag bara kör egen liksom. Jag faller inte till grupptryck, det är det. Och det kan de störa sig på som fan. Fett hög ljud, blev skolans högtalare. Alltså man kommer ju få se när jag är lack. Det är inget snack om saken. Alltså men hon här, jag lovar dig att det här är en sån fråga. Om du tjafsar med henne och hon är arg, det är som att tjafsa med en vägg. Ja. Alltså det spelar ingen roll vad du säger. Ja, jag älskar hennes blick, men bara. Alltså hon kommer ju hamna i slags mot dig. Ja, hon kommer ju slå. Hon kommer ju gå och spö folk. Men vem fan har tagit ostyrkjul? Hon kommer hon, här är också någon som är, hon kommer ju bra TV också, tror jag. Hon här är klippt och skuren. De har ju än så länge tagit jävligt intressanta typer. Verkligen. Gå från 0 till 100. Real quick. Jag kan störa mig på falska människor. Folk som gillar att prata bakom någon annans rygg. Och inte säger det rakt i ens ansikte. För då har vi ett problem. Hey. Och då kommer du få stryk. Jag hatar folk som pratar bakom, inte min ansikte. Då du, jag har problem. Då jag ska berätta för dig. Åh, oh, shit. Nej, alltså, men, hon känns nästan lite så här smått aggressiv. Passivt aggressiv. Alltså när folk snackar skit bakom dig, då har vi problem. Då är jag skolans högtalare, jag ska säga till dig. I'm gonna jump it. I huset. Är ni redo? Yes, ja. Vi gör om det. Okej. Okay. Alltså jag behöver typ duscha. Alltså, jag är helt slut av den här inledningen. Alltså, jag måste fan kolla på det här programmet. Ja, det tror jag kommer bli jävligt intressant. Okej, vi går vidare. Folk i huset kommer absolut störa sig på mig. Har ett temperament som kan vända på 2 sekunder. I Ystad så brukar de säga att jag är en bitch. De brukar säga, eller... Jag måste bara fråga. Ja. Är det någon de har bjudit med som är så här trevlig, lugn, bakar på? Där är typ Gladiator. Värst, alla kommer komma med svär. Det är Hunger Games där. Jag är en bitch. Jag stör mig på vad som kommer att störa sig på. Varenda jävla. Alltså, Hunger Games. Där är såhär, vet du, live UFC. Alltså, det är 12 mot 12. Alla mot alla. Ja, men det är det här som gör bra TV, tror jag. Alltså, jag förstår hur de har tänkt. Helt sjukt. Har ju ett resting bitch face. De tror först att jag är en bitch. Sen när de lär känna mig så märker de att hon är fortfarande en bitch, men bara när hon vill. De tror att jag är en bitch. När de lär känna mig, då vet de att jag är en bitch. Det är riktig raketforskning som får det här.
Exakt. Shit, alltså. Oh. Jag är ensam barn. Jag kan ju vara lite bortskämd. Jag är ju den som bossar i familjen. Och de brukar kalla mig att jag är en drama queen. Vilket jag är. Jag... Det känns som att någon, alltså när hon var 8, då kastade de henne bland vargarna. Så fick hon överleva ensam. Det är lite den moden här. Hon är så, ingen, jag dödar folk. Det är lite den moden här. Hade du velat bo med henne i 100 dagar? Nej, och jag tänker bara, hade jag bott på med det andra, jag vet inte, så hade jag klarat mig. Jag hade gömt mig 100 dagar. Alltså, just nu tycker jag synd om den första killen. För han har hamnat med två vargar. Han bara, är han här med första, vänta. Då kommer strippa dig. Gör inmedvetet. Lite armhålet fisar då och då. Det är på grund av enorma implantat. Så blir det liksom en friktion där. Så det är ju lite pinsamt på gymmet där. Mina sålde hon precis in enorma implantat. Men alltså vadå? Har hon grejer i, alltså med någon då i bröstet? Jag antar det, och då blir det friktion när hon ska göra den här armbrutten. Jag tror inte hon sitter och gör det, men det blir väl så automatiskt. Ja, kanske om man har enorma implant. Okej. Okay. Ja. Jag är ganska trötta på mig. Jag frågade liksom, vad tycker ni om att jag ska in i huset? Och de sa, vi längtar. Shit. Hon kände sig inte jättepepp på att vara där. Hon var så, lite så, alltså seriemördare. Den där bilden, det betyder så här, I'm gonna fuck you up. Det var lite så. Ja, jag kommer ta sönder dig, vänta bara. Det var så, hon var ju så, verkligen resting bitch face. Som hon sa, hon var så, mina vänner frågar vad jag tycker jag ska vara här. Och jag sa, det kommer bli skitkul, så nu kör vi. Det var lite så. Hon var ju inte här för att vinna, jag är för att döda. Jag säger, svenska Hunger Games. Äntligen. Live-tv. Om jag är en Casanova så visar det sig... Klart det är Casanova, kom igen. Här har vi brorsan Pedram. Din lokala telefonförsäljare. Han ser ut som att han har tagit säljrekord på telefonen. Ja, han ser ut som månadens anställd. Han var ju liksom för typ lugn jämfört med de andra. Ja, men vi har bara hört eller för normal. Men jag kan se framför mig hur den här killen säljer in pyramidspel. Ja. Investera 100 och sen rekrytera 100. Exakt, du måste hitta 3 andra som lägger 100 också. Sen när de tre hittar 3 till, då kommer du. Och då kommer du jobba hemifrån, du är din egen chef. Egna arbetstider, res jorden runt. Drick sådana här, det är du som alltid fanns för sådana här vämmare. Att gå och få hålla sådana här seminarier. Seminarier. Oj jävlar alltså. Nära killar. Jag är snällis, absolut. Om jag ser en människa försöka utnyttja en annan människa, det kan göra mig jättearg. Och då blir snällis dummis. Jag jobbar som IT-konsult. Jag är den typiska IT-killen från måndag till fredag. Sen lördag, söndag, då går jag från Clark Kent till Superman. Vad är det? Södertäljes Clark Kent? Han bara, jag är snällis. Tills jag tar dina pengar. Nej, jag ser någon annan utnyttja Anna, jag blir ledsen för jag ska utnyttja den andra killen istället. En superkrav. Nej, men jag är charmig. I'm a ladies man. Ja, jag kan ha kort stubin. Absolut. När jag är arg så kommer mina ord ut oftast enklare och you get what you get. Alltså, han känns inte så arg. Det här är ganska, han känns jättesnäll. Ja, faktiskt. Han bara så skulle sälja in att han har kort stubin. Och är arg, men han kunde inte sälja in det. Han bara, jag har kort stubin och när jag blir arg då kommer orden ut. Så det var så här, exakt. Då de kommer ut. Deserve. Kanske är det rätt ord. Okej, vad tror vi om Pedran? Alltså. Han här kommer också hamna det, i klona på de här andra två. Du pratar bakom min rygg, Pedran! Där, Pedran, kom hit! Du tror jag är bitchy, men jag är faktiskt bitchy. Okej, okay. Vi går vidare med Stephanie brevbärare. Nej, och då får man inte ta med sig chips. Jag är den sjungande brevbäraren. Älskar att sjunga. Don't wanna be all by myself anymore. Ja. Och kanske ska hålla sig till att brevbära. Inte den bästa sångrösten jag har hört i mitt liv. Men alla kan faktiskt sjunga, så det är kul. Jag tror här, baserat på vad jag sett hittills. Det här är din normala partyglada småstadstjej.
Det var exakt. Lite den känslan jag fick. Exakt. Det är så här, hon älskar att gå till Harrys i Katrineholm eller var hon kommer ifrån. Det här känns, exakt, det känns som det mest neutrala av alla ja. Som innehär. Hon här kommer vara kul. Hon kommer vara lätt exakt. Att tycka om. Hon kommer vara husets mamma säkert. Nej, nej, det tror jag inte. Nej. Hon är så flamsig. Jag tror hon kommer bara vara. Och medan folk äter upp varandra och slåss så kommer hon bara, hej, hej, där. Så, ja, ligger ni och slåss? Om ni hör min röst eka där i trapphuset så ber jag så hemskt mycket om ursäkt. Jag kommer vara den högljudda i huset. Men jag är väl inte den smartaste i lådan. Nej, nej, nej. Hon kommer inte vara den högljudda i huset. Nej, nej, nej. Hon är så lugn. Ja, vänta tills hon får möta vargen. Vänta tills grinden åker upp. Vilka är ni? En cirkus bakom panelen så ja. Jag tror hon kommer bli jättebra kompis med den första killen. Hon sa ju också det. Hon bara, jag är inte den snabbaste eller skarpaste kniven i kistan eller något. Det är så. Och jag jag gillar henne. Jag är en riktig stillvink. Livet är alltid offens, okej? Okay? Alltid. Mycket energi, alltid glad, oftast. Ja. Det är verkligen antingen eller. Okej, vi önskar dig överlevnad. Vi önskar dig first aid kit. Och hoppas att vi inte hittar dig. Göm dig. Svälj nyckeln, brorsan. Håll emot dörren så länge du orkar. Det är en bra cast hit. Så Big Brother, ni gjorde ett bra jobb hit. Okej, vi tittar vidare. Nu kommer nästa. Jag skulle säga att jag är duktig på att laga mat. Annars skulle jag nog säga att jag har kastat 10 år åt skogen. Mat för mig är väl en konst. Och sen har vi, där jag min YouTube-kanal, Judiths kök. Och där har vi varför hon är med i Big Brother. För att göra reklam för Judiths kök. Ja, okej. Okay. Hon kändes också väldigt annorlunda. Ja, men jag ska säga, jag skulle vilja se Nardos, hon den andra tjejen, ryka ihop med hon här. Ja. Som är så, för hon här är snäll, men hon tar ingen skit. Alltså, nej. Du kör inte över. Så det kommer bli riktigt så krock. Glad, sprulande person. Det ska hända saker hela tiden. Ibland kan jag bli liksom så glad så att jag vet inte ens själv vad jag heter. Mitt skratt är som en motor liksom. Det är såhär dutt, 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 och sen dum. Och så åker det jättehögt upp. Man hör det. Om man kan störa sig på mig i huset, absolut. Jag är en riktig morgonmänniska. Jag går upp och det är liksom ingen snosning. Det är direkt upp och jag är verkligen den som inte viskar på morgonen. Det är liksom, god morgon! Och så är det igång liksom. Extremt klumpigt. Jag går som ett kassaskåp. Det är väl inte supersexigt, tänker jag. Nej. Ja, det här är ju den neutrala staden man har hittills. Det här kanske är... Mamma, 100%. Hon är här, hon är elitsoldat. Men jag går upp först morgonen. God morgon! Förstår du? Hon kommer göra ägg och bacon 05:30. Det här är bra. Ja. Det här är riktigt bra. Det är bra, de späder ut det lite. Ja. Alltså, det är bra. Det är bra. Halloj, Simon heter jag. För nuvarande arbetslös, coronaarbetslös. Och dedikerad musik. Hur är man corona-arbetslös? Det är väl när du andra blir varslad, typ, antar jag. Okej. Okay. Ja, det är precis. Ja. Ja. Och dataspelsnörd. Mina kompisar skulle beskriva mig som den sociala. Jag får inte panik om jag är ensam, men lite. Jag tycker att det är väldigt jobbigt att vara själv. Ja, jag är ganska skärmig. Eller okej, jag är väldigt skärmig. Så jag kan använda mina puppy eyes. Social kompetens infinnes. Jag syns mest, hörs mest, är mest. That's me. Han här kommer också ryka ihop med resten av... Hans puppy's eyes kommer inte rädda honom. Jag är väldigt självgod. Det är väl en av mina dåliga sidor, jag vill säkert. Fast vad är man om man inte är självgod? Då ställer jag så filosofiska frågor här. Är man självkritisk då? I'm not. Ja, han här kommer hamna i slagsmål. Ja, exakt. Alltså, är man självgod är inte en bra egenskap i Big Brother, tror jag. Nej. Jag är världens sämsta förlorare. Och jag är nästan ännu sämre vinnare. Han är sån, så han vinner och så säger han i din mun. Förstår du vad jag menar då? Att han är jobbig att förlora mot.
Jag kommer nog sakna min mamma och får lite mycket, tror jag. Mamma, vi ses där, kommer ut med 1 miljon. Tror du han här kan vinna det här? Alltså, det är så jävla svårt att säga. Men... jag tror att han kommer att lätt byta, alltså. Jag får den känslan, alltså. Ja. Vi går vidare. Jag tror att många har förutfattade meningar om mig. Och jag tror att jag kommer att förvåna många. There we go. Min dolda talang, rapa. Men det är ingen dold talang, herregud. Jag är sarkastisk, jag är glad, sen är jag envis och jävligt tjurskallig. Jag var en gång osams med min mamma i 8 månader. Ja, jag kan ju säga att så här, de har ju verkligen gått all in på tjejerna. Alltså. Det kommer vara... Det är mycket tjejer. Det är mycket tjejer med starka personligheter. Det kommer ju vara, alltså, det kommer ju vara mycket clinch mellan tjejerna. Det är så här, jag kommer fram till att i såna här sammanhang så är tjejer väldigt taskiga mot varandra. Mm. Alltså jämfört med killar. Tjejer säger grejer som stick till huvudet. Ja, det ska bli intressant. Jag tror killarna kommer gå och låsa in sig i ett rum när tjejerna står och slåss. Jag tror att tjejerna i alla fall, alltså, det kan bli riktigt slå gnistor. Alltså. Det första jag gör när jag träffar någon är väl att försöka läsa av lite grann hur personer är. Jag vill förstå människor, helt enkelt. Jag tycker om ordning och reda. Som någon är hemma hos mig till exempel, så kan jag bli galen om de lägger saker och ting på fel ställen. Jättesvårt att bo med någon. Jag är för pedant. Men är det där andra problemet? Alltså, hon är så här, antingen så vet hon vad hon håller på med, eller så är det en 30-årskris. Ja. Det är lite antingen eller här. Men alltså, jag försöker så här, tänka fortfarande på det här med alla karaktärer man valt. Det är riktigt starka karaktärer. Ja, det är en riktig soppa här. Det kommer bli riktig, vet du det, intrig-serie. Vi började skriva. Ja, vi började skriva. Okej. Okay. Du är losing in Kjell, alltså, jag är hopplös. Okej, var ska jag börja? Det är ju ändå bra att de tar in ett medium. Det känns som att det är inget kommentar. Hon måste göra såhär fotogrejer. De vill inte ta sönder varandra. Jag undrar såhär, Katti 58 från Bromö, när fick hon för sig att söka till Big Brother? Ja, det är faktiskt sant, alltså. Det är såhär, i 58 års ålder, det är jättekul, och kul att du är här, men jag bara fattar inte. Jag tänker bara, hade jag varit lite äldre hade jag aldrig pallat utsätta mig för det, alltså. Nej. Ja, men det... Men såna här brukar gå långt i såna här program, de är charmiga liksom. Ja, hon känns ju lugn i alla fall. Jag är ju energin. Det är nog mycket därför jag håller på grejer med musik också. Hittar på nya grejer hela tiden. Och jag är uppe hela nätterna. Händer ingenting och jag får tråkigt i mitt liv, så ser jag till att det händer någonting. Dr. Phil är min guru. Folk säger ju att jag är klok. Och jag tror att det är mycket utav han. Här har vi husets mamma. När folk gör ett sånt choke. Och då armbar på varandra. Då kommer hon vara stopp i lagens namn här. Lyssnar och jag hör vad personen inte säger. Dr. Phil in the house. Det är jättesan jag blir förbannad. Men jag kan säga min mening på en jävligt hög volym. Fattar du? När jag kliver in i huset så kommer första intrycket av mig vara wow. Respekt. Tror du när hon kommer in och de här, framförallt de här två arga tjejerna, tror du deras reaktion kommer bara wow, respekt, eller kommer det vara hon här står i vägen för mig och 1 miljon kronor? Vi ser fram emot det. Ser jag inte taggad ut eller? Jag är ju taggad, det är klart jag är taggad. Vad är det här? Thomas Drevas kusin? Vad är det? Jehovas vittnen? Jag är en väldigt driven människa med många konstiga idéer. Kan aldrig sitta still. Jag jobbar som artist. Vi heter Coola Kids och gör liksom partymusik. Han ser ut som Magnus Uggla från Wish. Jag skulle säga, han ser ut som typ Erik, en blandning mellan Erik Hassle och Jesus. Jag vet inte ens vad Erik Hassle är. Nu under corona så lever jag på det genom Spotify och liknande, eftersom man inte kan göra konserter. Jag vill bestämma mycket. Jag är slarvig, lat kan jag vara. Jag har väl alltid haft svårt att hålla mig innanför olika ramar kanske. Här har vi någon som man vill bo med i 100 dagar. Jag är lat, slarvig, vad sa han nu?
Ja, någonting trött. Som, ja, trött. Ja, men alltså den här killen, alltså, han är ju motpol till de andra. Men det är bra, sån här behövs. Typ hur man ska vara. Jag går in hit för att vara här i 100 dagar. De får dra ut mig ur det där jäkla huset om de vill ha ut mig innan det. Här är nästa som heter Ponne kommer vinna Big Brother. Jag tror inte han kommer vinna Big Brother. Nej. Jag måste säga det rakt ut. Men jag tror han kommer göra bra TV. Ja. Okej, okay, jag tror vi har en till. Jag är inte så bra på månader. Oh! Men jag älskar popcorn. Och det är majs fel. Han var med i Paradise Hotel när Samir Badran var med. Det var typ 2013 eller något. Skojar du? Nej. Han ser typ ut som Magnus Bettners brorsa. Han är fan skitlig. Ja, faktiskt. Men han här kommer ihåg vara rolig i TV sitt. Jag tror han här kommer vara bra. Ja, ah, okej. Okay. Åh, hur kommer jag sticka ut i Big Brother? Med mina dåliga, dåliga ordvitsar. Och jag vill få folk att skratta. Vet ni varför de bygger ut alla fängelserna i Sverige? Jo, så att det rymmer fler. Det är ungefär den nivån det ligger på. Man ska alltid ha det inre barnet levande i sig. Man ska inte bli vuxen för snabbt. Man ska leka, ha roligt och leva liv. Ja, jag är vuxen för att jag har gardiner och växter. Som... Alltså det här är någon som är 42 år gammal och sa man ska leva livet. Jag är vuxen för jag har gardiner. Jag tänker bara, ska dra sina ordvitsar när hon narkostriper ut honom. Ja, men vet du vad? Du går ut länge så här. Då ska du bara fler. Det är väldigt vuxet tycker jag. Jag är ganska gullig faktiskt. Jag är det. Åh, det är så gullig. Så jag vet inte om det är positivt eller om det är, men det är... Jag tror han här kommer få romans med hon som var 30. Hon som var nej, vad fan var hon? Ja, handläggare. Handläggare, ja. Exakt. Positiva gulliga. Ja, det är positiva gulliga. Nu är det chansen. Nu är jag redo för Big Brother. Och jag är storbror själv också, så att det passar ju bra in. Så. Det kommer vara en fröjd att se mig på TV. Ja, han där kommer vara bra i huset. Han är schysst, han är rolig. För att i slutet av dagen, det är ju inte Hunger Games. Nej. Det handlar ju inte om att strypa ut varandra, utan... Det handlar om att bli omtyckt. Men när du sa det så här, att han skulle kunna matcha med det, jag kom på det. Alltså sådana här program brukar ändå vara att de tänker lite att det ska finnas folk som ändå bandar med varandra och få till det. Men det var inte så många andra man kunde se skulle matcha ihop. Nej. Men det är där någonstans vi kommer att avrunda. Det här var jävligt kul. Jag hoppas ni också tyckte det var roligt. Kolla på Big Brother, länk i beskrivningen. Prenumerera på kanalen. Följ Berra på Instagram, @berusbadre. Akta lacken är du snäll. Tack. Och har du något att tillägga? Nej, vad roligt. Ska det bli kul att få följa det här? Ja, verkligen. Kolla vem som överlever. Ja. Tack för all kärlek, tack för all support och vi ses. När vi ses. Motherfuckers, hej, hej, hej. Hejdå. Hejdå.